Vad tycker du om NES? Vad har det för betydelse för e-handlarna? Ja, den har funnits några år nu. Jag vet inte om den är inne på 50 året eller något sånt. Jag har ju pratat här två gånger själv. Det är den största scenen, va? Jag tror jag Waterfront-scenen är den största scenen du pratar på, tror jag. Jag tror det är absolut ett av de viktigaste eventen. Vad tycker du, vänder sig till alla typer av e-handlare eller? Jag tror det har förändrats genom åren det här. Jag menar, det är ju relativt liten ankdamm vi fortfarande simmar i, även om den har blivit miljardbusiness det här, men relativt samma människor som är här nu har de ju, jag tror de gör det helt rätt när de breddade lite och inte bara alltid handlar om samma saker, retargeting, allt det där gamla köttet liksom. Så att nu har ju e-handeln passerat det stadiet, nu måste man tänka lite flummigare kanske. Vad tror du om ämnen som kan vara bra att ta upp för NES framöver då? Viktiga ämnen? Nej, men det är ju alltså e-handeln har ju mångt och mycket, så formen har ju funkat likadant många år, men nu håller det på att förändras lite. Mediainvesteringarna, de gör du annorlunda än vad du gjorde för bara två år sedan. Du har viss trötthet i hur konsumenter behandlar hemsidor, kataloger, och det håller på att mergas in i någonting. Så det är precis en innovativ tid nu och e-handeln går in i sin tredje generation tycker jag själv. Vad ser du som de största utmaningarna för e-handeln här framöver då? Nej, men det är ju som sagt mycket av våra trafik som vi anskaffar går ju på budförfarande idag. Jag menar, det säger sig självt om inte, om det bara tillkommer en massa e-handlare, då åker ju priserna upp. Så det gäller ju, jag tror det är viktigt att prata lönsamhet och skalbarhet och sånt framöver. Slutligen, vad sysslar du med just nu då? Vilka projekt är du involverad i? Jag har egentligen ett huvudcase som jag håller på med nu som heter soso.com. Som är, vi försöker göra lite där, hur det är i modebranschen försöker vi göra i zoobranschen nu. Och med djurmat och djurprodukter. Det är inte lätt, men det var det inte 10 år sedan med mode heller. Så. Vad ser du som största utmaningen i den branschen? Nej, där är ju den, alltså, den är ju, det är ingen hypertillväxt där än. Och fram till att inte ha den hypertillväxten som heminredning och sporten har, så är det ju, då får du slita och gneta dig fram. Så att det är enbart en volymbusiness där också. Det kommer ske mycket konsolideringar. Jag skulle nog inte rekommendera någon gå in där just nu. Inte bara för att konkurrera med mig, men det är tufft där. Tack så mycket. Tack.